kan du undra att du lever att du så sällan är så på klassiska konserter att publiken gör så här. Det är för att det förvillar orkestern för att de vet inte, de har ju den en dirigent som håller tanken. Och så, de vet inte vem de ska följa av dem. Men nu snackar vi om en av världens bästa orkestrar här andra sidan. Så att de klarar av det. Jag tänkte göra ett försök att uppvisa litet spår av ödmjukhet här. Genom att sjunga en låt som jag inte har skrivit. Det finns liksom andra här i världen som jag känner mig besläktad med för att de också har det pretentiösa draget och sådär. Och en av som jag verkligen gillar är en kanadensisk kille som heter Rufus Wainwright. Jag tänkte passa på att testa att sjunga en av hans sånger. Han är ju en betydligt bättre sångare än mig, så att det får ju bli någon slags småländsk bonnaversion. Det får ni hålla till godo med ikväll här i Stockholm. Den här låten heter Vibrate. Come on.